Trelleborgs kommunfullmäktige röstade under måndagen igenom ett beslut om att kommunen inte ska anställa personer som, ja, av religiösa eller kulturella skäl inte vill använda den traditionella handhälsningen. Och med mig för att kommentera detta har jag oppositionsrådet Helmut Petersen från Sverigedemokraterna för att kommentera detta. Välkommen till Riks. Tack så jättemycket. Vill du berätta lite mer om det här förslaget som ni har, eller motionen som ni har fått igenom i Trelleborg? Ja, denna motionen la vi redan för 2 år sedan. Mm. Och den blev behandlad i december månad 2019, 16 december. Och där gjordes ett tekniskt fel på det mötet, för mötet skulle tas om igår. Okay. Vi vann första då 2019 så fick vi igenom motionen, och då var det ganska tyst i media. Mm. Nu har vi fått en pandemi. Ja, just det. Och nu passar ju media på med ful rubriksättning att utmåla oss i SD som hemska människor som vill att vi ska ta varandra i handen och helt bryta med Folkhälsomyndighetens rekommendationer. Men om jag, så, nu ska vi se, om jag förstår det rätt så är det väl media som ljuger i detta fallet. Ni har väl även lagt in en passus om att ja, det inte handlar om att man ska hälsa under den tiden som sjukdom florerar och så vidare. Helt rätt, helt rätt. Det har vi gjort och det står tydligt. Mm. Och därför blir man väl lite förbannad, rent ut sagt, när heltidsarvoderade politiker och fritidspolitiker inte orkar läsa motionen. Det är lika förbannad när media inte orkar att ta tag i det. De enda som möjligtvis har varit lite seriösa, som normalt sett inte är det ska jag tillägga, det har varit SVT. Mm. De har alltså tydligt sagt exakt vad jag sa, som du själv nämnde här, att vi har en pågående pandemi, då tar vi inte i hand. Mm. Men varför tror du att media vill göra så här? Det känns som att det är en återkommande sak. Men varför tror du att de vill gå på just den här motionen? De tycker att vi ska ha religionsfrihet, att den ska stå över sunt förnuft. Vi sverigedemokrater i regel har inte den här politiska broilerskapet bakom oss. Vi är helt vanliga människor som har jobbar, tänker sunt och tänker logiskt. Att inte ta i hand, det har jag råkat ut för ett par gånger, just för att jag är sverigedemokrat. Och det är en känsla när man sträcker fram handen och någon annan bara står och tittar. Den är inte rolig och den ska ingen behöva utsättas för. Ni vill se det lite som ett incitament inom kommunen att detta ska vara en praxis, att det sker. Är det grundar sig? Det grundar sig på att alla som jobbar i Trelleborgs kommun ska ta i hand. Man har inte rätt att säga nej. Mm. Vi har utländska gäster, inte bara eskimåer som ska gnugga näsan, utan vi har även andra som tar i hand. Mm. Och så ska du få lov att vara. Svensk tradition. Svensk tradition i Trelleborgs kommun. Alltså, tack så jättemycket Helmut Petersen för att du var med oss idag. Ja. Och tack så mycket för att ni tittade på Riks.